Jalkerud mot Somaila. Ja, fint gjort. Jalkerud kan ta sig in i straffområdet, söker Helin. Somaila kan sätta iväg. Kommer runt och Halle lyfter in i straffområdet också. Jalkerud bara skarvat. Somaila skickar in den i straffområdet, men förbi samtliga. På Malmö idrottsplats där matchen står och väger lite grann. Frågan är om Rosengård ska få in en 2-0-boll eller inte, samtidigt som Djurgården fyller upp med bra med folk in i straffområdet. Det blir lite trångt och så alltså skott utifrån, hyfsat ofarligt. Irriterade tyckte kanske att Somaila blev nerriven av Frame. Jag tyckte inte domaren. Andersson. Somaila mot Spetsmark. Han har 15 mål. Frame. Ja, spelar farligt och då blir det nästan öppet mål. Han lyckas. Watch in i lyftningen. Han studsar till Somaila. Helin. Andersson. Blir det trångt. Jankovic. Kommer inte runt. Andersson. Riktigt nära 3-0 alltså. Men vi har 2-0 i den här matchen. Och vi har kvar att spela ungefär 12 minuter plus till. Rätt ju 3 år gammal men fortfarande Sundlöv. Irma Helin ut på Somaila. Så ramlar också Mia Karlsson, men Somaila utnyttjar inte det faktumet istället här då mot Chukwuri. Andersson fram på Somaila återigen som är stark i kroppen, det har vi sett några gånger. Där går en boll fram på Spetsmark. Spetsmark som är före. Olsson och ska placera in sitt första mål. Och vilken debut det blir för Julia Spetsmark. Mot Moa Olsson i hemmamålet. Istället Sundlöv här. Använder sig av Somaila som gör en tvåfotare där när hon tar sig förbi. Andersson sen. Boace. Somaila snabbt upp efter att hon först ramlat. Och Helin lägger. Av den tiden. Ska det komma någonting så ska det komma nu. Somaila. Ah, det är stängt där hos Kildemos. Eller Somaila. Undan ifrån land. NFC Group, Erlandsson och Tele2. Linköping ska även spela Champions League. Är bra på just det här med passningsspel. Hittar Spetsmark. Ett Piteå som väljer att flytta hem lite mer och att man kanske inte ligger uppe med lika mycket anfallare som brukligt om man spelar 3-4-3 där. Nu har vi Somaila med bollen där, söker centralt. Ja, det kunde blivit bra om där om Jalkerud hade kunnat. Slutsekunder av den första halvleken. Ordinarie tid i alla fall. Här är Fanny Andersson. Jeppa Bauer får fram till Spetsmark. Somaila. Vidare mot Jalkerud, men nu Halle är där. Då har domare Tina Kristensen beslutat om det här nu från sidlinjen. Nybyte Somaila där och se om man kan hitta någonting centralt. Det är nu, men det är Djurgårdens Van de Bulk som kan reda ut det där på ett fint sätt och Fanny Andersson bland annat i samspråk med Spetsmark. Jalkerud vidare mot Somaila. Så försöker han hitta Jalkerud igen.
Sundlöv. Smajla bryter. Spetsmark. Kankovic mot Andersson. Hörnan först mot första stolpen, inte alls dumt slagen. Spetsmark är där nere. Den från Smajla. Så blir det... Vi har fått ett tröstmål i Göteborg, Kopparberg, Göteborg, Linköping nu 4-1. Fortfarande 1-0 ledning för Växjö borta mot Ger och sen inte få upp bollen. Ja, ni hörde ju själva, jag tror att det var Jonas Eidvall som skrev. Spetsmark på 1. Får tillbaka bollen, då finns det ju en fri yta här ute för Norlin. Lindvall som istället vänder in i planen mot Sumaila och det blir ju framgångsrikt. Kan hon komma till skott också? Tar sig runt, försöker hon i alla fall när Karlsson glidtacklar. När hon sen ställs mot Shukwuri så... Det vill ju säga, men ingenting pekar på det just nu. Just därför så kommer då Djurgården i attack. Som är där med sin kvickhet. Smark som smyger in och vinner den för Djurgården. Här kommer Sumaila. Får den där bollen på sig. Efter att Olsson rensat. Men Angeldal spelar till Månum. Men där stämde dock inte mottagningen. Månum som annars hittade fram med en underbar passning till Angeldal. Ska få se den igen en gång. Passningarna kommer där inne. Angeldal. Bra brytning, Sumaila. Jalkerud. Tove Almqvist. Sundlöv bryter. Sumaila.